Hej och välkomna. Jag heter Kristoffer Grip och är konstnär. Och jag ska hålla en föreläsning med titeln Konst i sängen. Och den kommer handla en del om konst som är utförd i sängen eller som handlar om sängen som tematik. Men också så kommer jag fokusera på själva begreppet sängen och vad det står för, att arbeta utifrån den privata sfären. Utifrån isolation på både positiva och negativa sätt kanske. Vi är ju i en väldigt speciell tid där vi förväntas dra oss undan, undvika spontana kontakter, möten, slump tillfällen när vi träffar nya människor och knyter nya kontakter. Och det här gör ju någonting med oss. Vi kan ju börja fundera på vad är den mänskliga aktiviteten i det här läget. Det är mycket som sätts på undantag och det är ju inte minst för konst- och kulturvärlden. Och Hannah Arendt, den tyska filosofen som sedermera var verksam i USA, kom 1958 ut med boken The Human Condition, Människans villkor. Och i den här boken så försöker hon svara på frågan, vad är det vi gör när vi är aktiva, när vi är verksamma? Och hon delar då in den mänskliga aktiviteten i tre stycken huvudområden kan man säga, som hör ihop men är ganska åtskilda också. Hon börjar med att prata om arbetet. När vi arbetar i vårt anletes svett. Och den här delen av den mänskliga aktiviteten, den handlar ju om att överleva, att sätta sig över livsvillkoren och klara livhanken helt enkelt. Och det här arbetet, den verksamheten, den tar ju aldrig slut, utan vi arbetar ju hela livet. Och slutet, det är när vi inte längre kan arbeta, utan vi behöver arbeta för att hålla igång. Den andra kategorin av verksamhet, mänsklig verksamhet enligt Arendt, den har vi i tillverkningen. Och med tillverkning så menar då Arendt de aktiviteter som vi utför för att tillverka objekt. Bygga upp vår mänskliga tillvaro av ting, vår tingvärld. Och de här tingen, de hjälper oss såklart också att överleva. De hjälper oss i vardagen. Vi använder dem till alla möjliga saker och ting. Men de har ju en annan tidsaspekt till sig. De är ju färdiga. Arbetet med att tillverka dem är färdiga när tinget är klart. Och det finns ju också, åtminstone om tinget är välgjort, en möjlighet att det överlever oss själva. Så till exempel som konstverk, även om konstverk hamnar i alla de här kategorierna som vi kommer komma in på. Den tredje aktiviteten som Arendt pratar om är handlandet. Handlandet förutsätter mänsklig samvaro. Vi kan inte handla i ett vakuum. Och även om man kan arbeta och man kan till viss mån tillverka saker och ting helt ensam och helt utanför den mänskliga kontexten, så förr eller senare kommer man ju uppfinna andra människor för att kunna agera, för att kunna handla. Så handlandet förutsätter den publika sfären. Och enligt Arendt så är det också i den här sfären som man kan säga att vi blir mänskliga. Vår mänsklighet kommer till i vår relation till andra och det är lite samma som språket. Ett språk fungerar ju bara så länge man är överens om vad det man säger betyder. Det blir lite meningslöst att stå och prata själv. Och nu för tiden, specifikt i den här perioden, den här märkliga våren, så har ju den här sfären avskärmats från oss. Och en ny klyfta har dykt upp mellan det fysiska, mänskliga och det digitala. Vi förväntas upprätthålla samma typ av publika samtal, diskussioner och möten fast på en helt annan plattform. Och den stora frågan är vad det gör med oss.
För att när den här pandemin är över så kommer ju många inse att det var både bra och dåligt med att jobba hemifrån. Och till viss mån så är det ju bra att fundera över mönster man upparbetar. Men det finns också någonting som är väldigt centralt i att kunna träffas på torget eller på, i mataffären eller var som helst egentligen. Konstnärer har ju alltid arbetat oavsett egentligen förutsättningar, oftare knappa förutsättningar än inte. Och den här föreläsningen kommer fokusera en del på det här, just konstnärens arbetsplats utifrån sängen, utifrån det privata, utifrån isolationen. Och det är som sagt en vanlig metod för konstnärer att gå in i någonting annat. Ibland för att hitta nycklar för att kunna ta sig ännu djupare in i det annorlunda. Och kanske aldrig vilja komma tillbaks. I vissa fall för vissa konstnärer handlar det om att röra sig över gränsen mellan det privata, det publika. Och för andra konstnärer så handlar det om att någonstans i isolationen hitta saker som vi sen kan ta ut och kommentera eller reagera på världen med. Här har vi ett exempel på en konstnär som arbetade rätt mycket i isolation. Döderhultan kallas han. Även kallad Axel, eller heter även Axel Petersson. Men som konstnär då, Döderhultan. Han arbetade med sina träskulpturer hela sitt liv. Egentligen helt oberoende av omvärldens nycker och åsikter. Men blev med tiden ganska uppmärksammad. Det var någon som fick upp ögonen för de här och började beställa verk av honom. Och han körde på. Och de här väldigt finurliga, både humoristiska och ibland sorgsna grupperna är ofta kommentarer till hans egen, till händelser från hans eget liv. Här är ju från Mönstringen då. Och här har vi en väldigt uttrycksfull och, ja, vad ska man säga, en väldigt tanig häst som man lätt tycker synd om. Konstnärerna då, alla människor drömmer, men kanske är det så att konstnärsyrket är än mer så att vi konstnärer ska stanna kvar i drömmen och ta den på allvar och försöka se vad det hela leder någonstans. Och det här torget på den här målningen av Giorgio de Chirico som passar nog heter Melancholia, som är helt tomt. Man kan se små skuggor som börjar röra sig tillbaka. En konstnär som kanske det kändaste exemplet på någon som verkligen arbetat i sängen är Henri Matisse. 1949 så fick han i uppdrag att göra utsmyckningar till ett kapell i franska Vans. Han var god vän med en nunna i klostret i porten och han hade väl lovat det här ganska länge. Skjutit upp och till slut kunde han inte undvika det längre. Och Matisse var vid det här laget nästan permanent sängbunden efter långa sjukdomsperioder. Men såg det här som en möjlighet. Så han inredde sitt rum till vad han kallar för sin fabrik. Och med hjälp av assistenter så började han måla upp och teckna upp former och klippa ut i färgat papper. Och en helt ny inriktning tog sin början i Matisse konst som på många sätt samlar influenser från hela Matisse liv. Så att för Matisse så blev det här verkligen en möjlighet. Så här målade han när han kunde stå upp helt enkelt, bland annat. Matisse, en väldigt mångfacetterad konstnär. Man kan se här i de här porträtten några av hans kändaste, gröna hatten och här hans fru då, som har den här väldigt karaktäristiska gröna balken i mitten. Som ju vittnar om Matisse väldiga färgkännedom och duktig han var på att bygga dynamik med hjälp av färger och former. Så att det här var ett ganska logiskt steg att ta när han låg där i sin säng. Och många av de här verken, här har vi Apollon från 1953, är ju några av Matisse mest uppmärksammade idag. Och ja, här har vi en till.
kapellet i Vans då, det blev så här. Oerhört magnifika och vackra glasmålningar som helt utförts i sängen. Här har vi taket också. Bara den, det är en sak. En annan som är oerhört uppmärksammad för att arbeta med sängen som konstobjekt är Tracy Emin. Engelsk konstnär som 1998 hade varit i en oerhört destruktiv fas. Relationen hade spruckit och Tracy Emin kunde inte ta sig upp ur sängen på 4 dygn. Och när hon väl lyckades och fick lite distans och så stirrade hon på sin säng och kände en sånt främlingskap. Som att det var ett objekt, som att hon hade skapat någonting och undrade vad är det jag har skapat egentligen? Så hon bestämde sig för att det här är ett konstverk. Det här ställer jag ut. Och man kan ju se, sängen är helt orörd från de här dygnen. Det finns spår av kroppsvätskor, vi har alkohol, cigaretter, vi har alla möjliga objekt från Emins liv. Och här är det ju verkligen som att Emin har tagit ett objekt från den här privata sfären och bara kastat den in i det offentliga. Och jag kan ju nämna här också att Hannah Arendts resonemang om den mänskliga aktiviteten och vad den bottnar i på något sätt filosofiskt. Hon börjar ju i antiken, och specifikt i antikens Grekland, där hon beskriver hur den privata sfären är knivskarpt åtskild från offentligheten. Den privata sfären, det är hemmet och där arbetar man. Där kanske man också tillverkar. Men där, den sfären har vi gemensamt med andra djuren på jorden. Där ska vi överleva helt enkelt. Men när livsvillkoren är säkrade, då är det varje människas plikt att ge sig ut i det offentliga rummet. I publika samtal, i mötet med sina jämlikar. Så att hos antikens Grekland, man kan inte blanda de här två sfärerna. Och det här hänger väl kanske i. För att det kan förklara varför just det här verket av Emin blir så oerhört uppmärksammat. Det är som att vi får se en inblick i någonting som vi inte har med att göra. Som att en stor portal i den här osynliga väggen mellan det privata och det offentliga som har öppnats genom att Emin har gjort det här verket. Och det här verket har expanderat från den här första till att innehålla en hel installation med verk och reaktioner från Emin och sådär. Texter hon har skrivit under den här tiden. Och här kan man se. Det här blev ju som sagt väldigt uppmärksammat för sin autenticitet. Och den främsta kritiken var ju såklart, det här är inte konst. Alla kan ställa ut en stökig säng. En obäddad säng. Och Emin svarade, ja, men det är ingen som har gjort det här förut. Ingen har någonsin gjort det här förut. Och det har de faktiskt rätt i. Och som en fotnot så är det lite intressant att 1917 så ställer Marcel Duchamp ut det här objektet. Det som jag brukar säga var det första ready-made-objektet på en utställning. Jurybedömd utställning. Och han har betalt avgiften så att juryn är väldigt tveksam om de ska godkänna det här. Men det är flera av dem som påpekar att vi kan inte neka Duchamp medverkan. Det var så våra villkor såg ut. Så att han får vara med och hans kritik ser såklart ut så här. Det här är inte konst. Så här kan vem som helst kan ställa ut en pissoar. Och hans svar var ju i princip, nej, men det har de inte gjort. Och det är ju väldigt intressant att Tracy Emin 81 år senare får exakt samma kritik. Det är ingenting som har hänt. Att dra sig undan
är ju någonting som finns i alla kulturer och alla tider. Att det finns ett värde i det här. Att sluta sig, att gå in i någonting, ge sig ut i vildmarken till exempel. Som prins Siddhartha som går ut efter många prövningar och en lång resa till djupare och djupare förståelse av världen. Så ber han sig ut och sätter sig under ett bodhiträd där han får utstå alla världens plågor. Och när han tagit sig igenom det här så får han en ny upplysning som det vi kallar för Buddha idag. Diogenes av Sinope, en eremit som istället för att dra sig undan från människorna satte sig i mitten av torget, marknadsplatsen i Korint. Det här är ju då under Alexander den Stores tid. Diogenes, han influerad av hundarna. Han kallas för den första kynikern efter ordet för hund. Och han lever där mitt bland människorna men kanske ännu mer avskärmad än någon annan. Just för att han är en hund. Han beter sig som en riktig byracka. Han biter mot folk som går förbi, kastar okvädningsord och gör sitt avskräde mitt på torget. Det sägs att när Alexander den store, som ju var väldigt intresserad av den här väldigt speciella eremiten som bor på torget. När han gick dit en dag och frågade Diogenes om det finns något jag kan göra för dig. Så svarade Diogenes, kan du flytta dig en smula? Du skymmer solen. Och man kan ju påpeka att det här är ju ett rike där världshärskaren Alexander den store tillbeds just som solen. Men det kanske bara var en hund som vågade säga en sån sak till honom. Så att ja, Diogenes överlevde i alla fall det här förmodade mötet. I den tidiga kristendomen så har vi ju alla möjliga speciella eremiter och sökare. Och här är ju en sådan som kallas för Symeon Styliten. Och Symeon, han började som en, vad ska man säga, vanlig eremit. Eller han har en hydda på ett berg helt enkelt. Men han var väldigt bra på att ge goda råd och fick ett gott rykte om sig. Så att det kom mer och mer folk för varje år. Och till slut så kände Symeon att han hade inte tid med det han egentligen skulle göra. Kontemplation och självspäkning och ja, orsaken till att han blev eremit helt enkelt. Så han ger sig ut och hittar en pelare, 3 meter hög. En gammal ruin. Det här är då norr om Aleppo i Syrien, nuvarande Syrien. Under den här tiden så låg ju Syrien då under Östrom, som vi kallar för Bysans. Symeon ställer sig på den här pelaren och man antar att han är ganska nöjd. Men efter ett tag så börjar ryktet sprida sig att Symeon inte bara är bra på att ge goda råd, han står också på en pelare. Så att nu kommer ju ännu mer folk. Vad ska Symeon göra? Han hittar efter ett tag en ny pelare. Och så här håller det på. Och den sista pelaren är 15 meter hög. Men nu är han ju riktigt berömd. Så att myndigheterna får bygga dubbla murar runt hans pelare så att folk inte ska störa honom. Men de står där och ropar. 37 år är han uppe på pelaren innan han dör i mitten av en bön. Så att så här svårt kan det vara att sätta sig i karantän också. Och här har vi pelaren, det som är kvar. 2016 var det här kvar, men den träffades av ett missilangrepp just 2016. Tyvärr. Och den befann sig i Telada, nordvästra Aleppo tror jag, området i alla fall. Hildegard av Bingen. En väldigt fascinerande och speciell mystiker i medeltida kristendom. Det här är 1100-tal. Nunna blir vigd vid 15 års ålder och får tidigt stort inflytande på det klostret hon börjar på. Hon får tidigt syner, väldigt speciella syner som gör att hon får rykte om sig att ha profetiska egenskaper, att hon kan se in i framtiden. Och det är många furstar som söker sig till henne för hennes råd. Och det här gör också att hon får en maktposition och hon blir också lite skyddad av sina stora kontakter. Så att
även om hon är väldigt nära gränsen till vad som är tillåtet, så blir hon aldrig, i alla fall i de stora lagren, sedd som en kättare. Utan hon är väldigt väl respekterad hela sitt liv. Får med tiden ett eget kloster att ta hand om. Och där ber hon sina nunnor att teckna ner hennes visioner. Och här är en av hennes första visioner, det är livsgnistan. Och antar att det är Mikael som är grunden i den här ängen, den röda ängen. Och här har vi väl världsalltet, skulle man kunna tänka sig. Och Hildegard av Bingen, hon är idag framförallt känd för sina många kompositioner. Hon var ju multilärd, så att hon höll på med nästan alla vetenskaper som fanns. Och mysticism och det som sedermera under renässansen blev kallat för alkemism. Eller alkemi, menar jag. Och hon hade en idé om att alla människor har en gudomlig gnista. Som hon ansåg att det var vår plikt att lära oss att reflektera ut mot omgivningen. Så för Hildegard av Bingen så var klosterlivet, det var verkligen ett sätt att spränga gränser. Hon var väldigt uppmärksamma för sin tidig förkämpe för kvinnlig frigörelse till exempel. Och det här var ju, sågs inte med blida ögon, men ja, det här var ju 1100-tal helt enkelt. Så att en väldigt tidig med mycket. Här hoppar vi lite tid. En till som hade en idé om människan och en idé om vad konstnären ska göra och bör göra är Mladen Stilinovic, en kroatisk konstnär som ju växer upp i det kommunistiska Kroatien, Jugoslavien. Och det här är då ett foto med titeln The Artist at Work. Han ligger och sover, det här är en serie foton då, när han ligger och sover i sin säng. Och det här hör ihop med en text, ett manifest han skrev, The Praise of Laziness, där han pratar om de radikala potentialen som finns för konstnärer specifikt, men också för människor i allmänhet, att vara onyttiga, att vara lata, speciellt då mot makten och mot totalitära system där alla människor ska vara en kugge i maskineriet och hitta sin plats och vara nyttig. Att vara onyttig och lat, det är det mest revolutionerande man nästan kan ägna sig åt i det sammanhanget. Här har vi en till konstnär som förmodas ligger och sover. Leif Ellgren, svensk konstnär som under lång tid, eller alltid egentligen, arbetat i de här underströmmarna av mänsklig aktivitet och mänskligt medvetande. Och på hans tröja så står det See you later, the dead. I många av Ellgrens verk så är det ingen hårfin gräns mellan dåtid och nutid till exempel. Han har beskrivit hur han spenderat mycket tid under sängen i sin barndom. Och att han låg där under, åt och läste serietidningar, tecknade och såg det som verkligen en laddad fri plats. Och han har beskrivit hur han i vuxen ålder fortsatte med att krypa in under sängen. Det var 2011 som han gick ut med att han under flera decennier i hemlighet överallt där han har varit på besök alltid smugit sig in i sovrummet och in under sängen och gjort en litet märke där med blyertspenna. Och jag kan tänka mig att det var ganska många som sprang till sina sovrum efter den utannonseringen och skulle titta om det, de var del av ett konstverk. Och en säng som Leif Ellgren har krypit in under är den här. Och det här kan man väl säga det är en av vår nutidshistorias kändaste säng kan man väl säga. Eller det är en divan. Och det är inte mindre än Freuds divan. Den divan som stod i Freuds sista hem i London som nu har blivit ett museum. Och den här divanen ser väldigt mysig ut med den här tjocka mattan. Och så ligger då den som blir analyserad på den. Och sen så sitter Freud vid huvudändan och röker en stor cigarr och lyssnar. Vi har ju tyngdlagen som Newton upptäckte. Leif Ellgren kan man väl säga har väl resonerat lite så att
Var har alla de här drömmarna och trauman och allt det, alla de här hemligheterna som har luskats i på den här divanen, var har de hamnat någonstans? Och de måste ju såklart ha sjunkit ner under sängen. Så att han har krypit in där, sin vana trogen, och tagit foton. Han spenderade en hel natt där och spelade in ljudet. Och försökte vi hitta de här liksom underströmmarna och labyrintiska känslor och minnen och navigera sig in i någonting annat här. En annan som har rört sig i människans undermedvetna är den engelska konstnären Leonora Carrington. Hon var involverad med surrealisterna, men jag skulle säga tog tidigt en egen väg, en väldigt speciell väg. Hon flyttade till Mexiko och var sedan verksam där hela sitt liv. Och där blev hon djupt inspirerad av latinamerikansk folklor och mytologi och symbolik framför allt. Så att hon bygger upp de här väldigt speciella miljöerna. Det här är en av hennes kändare målningar med den här en typ av gryningshäst som står på golvet. Och Salvador Dalí är ju såklart en väldigt namnkunnig del av surrealismen. Men där är det ju ganska tydligt vad det är som är drömlikt. En rinnande klocka, en klocka ska ju inte rinna. Men de här bilderna, de är speciella på ett helt annat sätt. Väldigt suggestiva, gåtfulla och oroväckande ibland. Väldigt fascinerande. Och det är som att hon bygger upp en helt egen kosmologi som utspelar sig i den här drömvärlden. Och jag vet också att hon tog den här världen hon byggde på väldigt stort allvar. Det här var inte bara fantasi. Det här var verkligen någonting. Nästan lika materiellt som livet självt. Här har vi då Frida Kahlo. En annan konstnär som är känd för att arbeta utifrån sängen som arbetsplats. Hon led tidigt av olika sjukdomsperioder som påverkade hennes möjlighet att kunna arbeta. Så hon behövde utarbeta en metod att kunna fortsätta jobba även när hon låg i sängen. För hon var ju en oerhört produktiv konstnär. Så att hon hade bland annat den här fältstafflit eller sängstafflit som gjorde sängen till en arbetsplats. Och här är ett av hennes mest kända självporträtt. Det vet man är utfört i sängen. Det här verket är lite för stort för att vara utfört i sängen, tror jag. Men det visar lite grann på hur det här drömspråket som hon arbetar med och hur hon går in i det privata och det personliga och hittar där ett språk att prata om livet självt. En annan som går in i suggestiva delar av livet är Maya Darren, en filmare som med sin Meshes of the Afternoon från 1943 gjorde ett outplånligt intryck på filmhistorien och konsthistorien. Den här är inte särskilt lång, 18 minuter, men hon arbetar så oerhört effektivt och effektfullt med symbolik. Och det är många filmare som har tagit efter henne. Den här scenen kan man väl se spår av hos David Lynch i Mulholland Drive till exempel. Och den här filmen, den är byggd med loopar där handlingen går djupare och djupare ner i någonting som är både oerhört skrämmande och fascinerande på samma gång. Här har vi en samtida svensk målare som heter Sara Vid Eriksson. Och den här målningen som heter The Ridge, en bergsrygg, utspelar sig i sängen såklart. Men den vittnar också om någonting annat. Det finns en länk med titeln mellan det privata sovandet och att fantisera fram stora bergsmassiv. Det blir någonting med skalan här. Och den här målningen, här har hon istället projicerat en av sina egna målningar på motivet när hon har målat av.
Och den här målningen är del av hennes serie som heter The Marsh Reports, träskrapporterna, som utspelar sig i och omkring ett träsk. Där istället för de här solida bergen som vi hade i förra målningen som räcker upp mot skyn, så har vi det här gränslandet, det här ingenmanslandet mellan våtmark och land, som är obrukbart, helt ekonomiskt oftast ganska värdelöst, svårt att bli av med, men som har en oerhörd laddning i folklor och i tradition. Och det är ofta där man tänker att i träsket så är marken som tunnast och hinnan mot det underjordiska och kanske också det överjordiska. En till samtida målare, Marta Ossowska Persson, som arbetar på stora akvarellsjok där hon ofta har en ganska isolerad form som är delvis öm och delvis ganska hotfull. Och ibland så är det bara skit och vackert. Ofta så försöker de fånga in någonting som i den här, eller också samspela dem som i den här, som heter Chain of Command. Chain of Command, beslutskedjan kan man väl säga, som bildar en stege som leder antingen uppåt eller neråt. Elin Wikström, det här verket heter då Vad skulle hända om alla gjorde så? Ett performanceverk som första gången sattes upp på ICA Malmborgs i Malmö början av 90-talet. Och här sedan satts upp tror jag, från Kalmar. Och här är helt enkelt Elin Wikström, precis som Tracy Emin har flyttat sin säng ut i det offentliga, så har Elin Wikström flyttat sin privata sysselsättning av att sova till ett köpcentrum. Och det här blev ju också, precis som Emin, väldigt uppmärksammat av kanske lite grann samma anledning. Man får liksom en port in i någonting som man inte har med att göra egentligen. Att sova i konst. Här har vi Karsten Höller. Two roaming beds. Två kringströvande sängar. Och här, i det här verket så fick betraktaren möjlighet att boka natt i de här sängarna och sova över och bli en del av konstverket helt enkelt. Och sen så har vi då de här linjerna, det är pennor som sitter fast under sängarna så man kan se hur man har åkt. Och det här är från Bonniers konsthall i Stockholm. Här har vi en till säng av Karsten Höller, det här är från en utställning i Wien tror jag. Och den här sängen rör sig inte så mycket i sidled, men däremot uppåt. Så man kan boka natt även här och sova över väldigt nära taket. Och här kan man säga att deltagaren har ju också, precis som Emin och Wikström, har ju investerat sin privata sysselsättning i verket för att verket ska bli komplett kan man säga. Men samtidigt så är det ju bara deltagarna som upplever verket överhuvudtaget. Så att det är som att det är privat och sen blir det offentligt och sen så blir det privat igen. Och sen så blir det offentligt när man vet att folk har sovit där. Så att det går så här i växelverkan hela tiden i Hellers arbete. Och ja, ofta väldigt humoristiska och flyttar oss mellan olika situationer. Här har vi en konstnär som heter John Söderberg som gjorde det här verket som är en cykel driven husvagn som han har byggt helt själv i frigolit. Och den här husvagnen den cyklar han med då från Umeå till Jämtland och sov i den. Så här är det verkligen konstverket, en säng och ett hus i sig. Och sen ställde han ju också ut den här där, såklart. Och här har vi till husvagnsverk som John Söderberg har gjort. Det är en husvagn som han har byggt om så att man kan driva den med handkraft. Ja, jag vet inte om den var så lätt. Det känns som att den kan ha varit ganska tung. Men ändå, det var genomförbart att driva den med handkraft. Kanske inte från Umeå till Jämtland, men en liten bit. Jan Hovström, han rör sig ju mycket redan från början av sin långa karriär i
vilan och i gravkammaren och i resan. Och han är ju väldigt influerad av den egyptiska dödsboken som är en manual egentligen över hur man ska resa efter döden för att ta sig igenom alla hinder för att komma fram där man ska. Och för Hofström är ju just graven och sarkofagen alltid ett skepp. Det är alltid en säng som man bara vilar i för att ta sig någon annanstans. Och drömmen är väldigt tätt sammankopplad med döden här, kan man säga, symboliskt. Och Dödens ö, Böcklin, här har Hofström gjort en parafras som heter Den hemlighetsfulla ön. Och det är nästan som att det här är en Tintin-ubåt som dyker upp där utanför den här säkra hamnen, eviga ön, eviga trädgården. Här har vi ju återigen den här ön som svävar i den mörka oceaniska evigheten. Sen så lyser den här ganska trevliga solen som en vaktlykta som ska göra att man hittar fram. Andy Warhol var ju tidigt inspirerad och intresserad av sömnen. Och det här är hans första film som heter Sleep. Och den är från 1964. Och här har han då filmat John Giorno när han ligger och sover en hel natt, sägs det. Men som alltid med Warhol så är det där med sanning inte helt vattentätt. Utan det är, han brukar... det handlar mycket om berättande. Så att han hade en kamera, som Bolex-kamera, som gjorde att han inte kunde filma så länge. Så jag tror att det längsta var 3 minuters snuttar som han klippte ihop. Och sen så blev det mer och mer olika collage här. Så att filmen, John Giorno ligger och sover. Det händer inte något annat än det. Den är lite mer än 5 timmar lång. Man ser när han sover, han rör sig lite grann. Och så där. Så det är vissa klipp som återkommer då. Men idén är att han ligger och sover. Och det här verket, den här idén att göra verk på det här sättet, antifilm nästan, anti-cinema, vidareutvecklade Warhol i den, tror jag, 8 timmar lång film, en enda tagning av Empire State Building som han gjorde, jag tror det var samma år faktiskt. Så att, ja. Alva Willemark har en större serie verk som hon benämner som kroppsnära tjänster. Och det här verket ingår då i den. Det heter Weight Dovet, eller tyngdtäcke på svenska. Och det här är en performanceakt där Willemark erbjuder sig att vara ett tyngdtäcke åt betraktaren. Och tyngdtäcke, det är ju ett redskap som man använder framförallt i vården. Det är viss tyngd i täcket som gör att kroppens närvaro i tid och rum, fysiska närvaro, bekräftas och skänker trygghet. Det här framförs på lite alla möjliga olika platser. Här har vi konstnären Yoko Ono och hennes man John Lennon. Och här har vi då en Bed in for Peace som de genomförde på ett hotell i Amsterdam. De var inspirerade av sittstrejken, att sätta sig ner och sen inte röra sig för man flyttas därifrån, för att man blir ett orosmoment. Här gjorde de en sovstrejk istället. De gick inte upp ur sängen. De bjöd dit alla journalister de kunde hitta. Alla kom såklart. Hela världspressen var där i deras sovrum och intervjuade dem och frågade vad hair peace och bed peace egentligen betyder. Och det här var ju en aktion mot Vietnamkriget. Och de ville uppföra den i USA sen, men då fick de inte komma in just av den anledningen. Just nu så är vi ju i den här speciella pandemisituationen. Och det är ju många konstnärer som på olika sätt har fått arbeta utifrån den här. Som många konstnärer har ju kanske inte blev inte så påverkade i början. För att konstnärer lever ju ofta knappt och det är isolerat och sådär. Men med tiden så börjar ju utställningar ställas in, föredrag och stöd och allt möjligt
extrajobb och så vidare. Så jag har fått en enorm påverkan och stress för hela konstnärskåren. Men många konstnärer har ju gjort verk under den här tiden som också belyser situationen. Här har vi Kelvin Wong som gjutit av sin mat från den här perioden. Och det är väl toapapper skulle jag misstänka som har använts här. Här har vi en utställning som heter Isolering kommunikation som satts upp på Färgfabriken i Stockholm. Med verk som skulle vara gjorda under den här perioden och som vittnar om konstnärernas professionella verksamhet under corona. Och de visas alla på marken och så sitter då texter på väggarna. Och från kuratorstexten till den här utställningen så kan man läsa att isolering klarar de flesta konstnärer ganska bra, eller vi människor kan lära oss att hantera det. Men brist på kommunikation, det klarar vi inte särskilt länge. Här har vi ett verk av Anna Nyberg. Här har vi den världsberömda streetartkonstnären Banksy som la ut en bild på sociala medier där han skrev att hans fru avskyr när han jobbar hemifrån. Då ser det ut så här på toaletten. Han kan inte vara ute och göra sina råttor på stora husfasader. Så kan det vara. Här har vi en till utställning, också den i Stockholmsområdet utanför Kaknästornet. Heter Tyst vår. Det här är Patrik Kvist som har gjort det här verket. Här har vi Marie-Louise Ekman och hennes väggmålning som också gjort titeln till den här utställningen Tyst vår. Här har vi Tilda Lovell igen som hade med föreläsningens första bild. Och här har ju konstnärerna hittat sin egen publika plats igen. Det gick att vara isolerade ett tag, men sen måste konsten ut. Måste den möta publiken och vi måste kunna fortsätta samtalen och mötena. Så här är det utomhus. Och kanske kan corona göra det här en ögonöppnare för utomhusmiljön och kanske också för naturen och att det finns platser som vi behöver befolka igen kanske eller som vi behöver röra oss igenom för att begripa vår jord och vår värld. Jag ska avsluta med en konstnär som heter Björnjägaren, född i Blekinge, Nils Rundgren även kallad. Också en sån här konstnär som hela sitt liv arbetade på väldigt speciell egen stil, helt utan omvärldens blickar tills han upptäcktes. Men han brydde sig inte så mycket om det. Fri i isolationen kan man kanske säga. Ja, där slutar vi för idag. Tack så mycket för att ni tittade och för att ni lyssnade.